lady gonna set my soul, I'm gonna set my soul on fire. I got a whole lot of money that's ready to burn, so get those stakes up higher. Viva Las Vegas, viva Las Vegas, viva, viva Las Vegas. Okej, god morgon. Då är det den femte dagen i Las Vegas och det är Martins tävlingsdag idag. Så det är fullt fokus. Vi har nog den första matchen till och med på hela dagen här. Så att vi är tidigt igång. Hela hotellet vaknar ungefär så där vid 5 på morgonen. Då hör man folk bara hoa och springa och sådär. Så att ja. Lite sakta kom igång här nu. Så kör vi. A little less conversation, a little more action please. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite, a little less bark. A little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart. And baby satisfy me. Satisfy me baby. Baby close your eyes and listen to the music. Yeah, this is my action suit. Your action suit? Yeah. Cool, cool. Här övar de lite hur de ska göra med Martins motståndare. Come up. Carol is going to be here. He's going to ask for the competitor's badge. We need for the competitor to bring up the badge, not the coach. You guys are using Gen 2. Nu går vi till matta 11 och det är Martins motståndare som går framför oss. Ja, du har en match nu. En match kvar. Den ska vi ta. Och du har bara ont mellan matcherna nu. Du kommer inte ha ont under matchen. Här har vi finalteamet. Och här går Martin och hans motståndare. Du var stark för den här killen, känner jag. Han blev lite överkörd av dig. Ja. Riktigt jäkla bra. Han kunde bli diskad för att slant upp en näve i hans ansikte. Och han var lite tagen redan då, tror jag. Han är lite rädd. Han stod upp, annars hade jag blivit diskad. Ja, fy fan. Ja, de bröt, ja vi fick var vi kom ifrån. De bröt teknisk överlägsenhet i andra. Teknisk överlägsenhet bröt de. Nej, tredje, ja. Ja, i tredje. Ja. Fan vad grym. Nu jävlar, nu ska vi äta så. Och nu går de tillsammans ifrån tävlingsområdet som vänner. Här går guld, silver och bronskillarna. Här har vi den. Guld, bling bling. Chang chang. Och så här ser det ett guldleende ut. We'll be right back.
programpunkter färdiga egentligen. Det är fredag lunch och vi har egentligen ingenting som vi måste göra nu. Så planen är idag lite bara fira guldet. Morgon titta på amerikansk taekwondo, ATA taekwondo som har nationella tävlingar här. Och söndag åker vi hem. Ja. Vi ska hinna med The Strip på kvällen också och se alla coola kasinon i mörker med belysning och så. Det blir coolt. Så, nu chillar vi. Ja du, går vi här, Las Vegas bakgator. Ser så ljust och gött ut i den här kameran. De som tittar vet inte att det är mörkt, lummigt och fullt med lönnmördare överallt. Det är skitskraja. Men vi ska till en koreansk barbecuena. Precis. Lilla götta. Där har vi Stratosphere. Det är ju ena som på Liseberg. Och var är den där koreanen nu då? Det här alltså. Det här. Ser ut som värsta lyxstället faktiskt. Eller inte. Men jag har fått bra betyg på hjälp i alla fall. Vi får se. Hjälp! Skål. Skål. Lite vatten. Det var gött. Det var varmt. Okej. Ja. Ta på. Ta på. Köttet var gött. Vi är ute och går. Vi är på väg hem. Sen är det bingen. Det här var fredagen. Vi försöker klura ut hur man går i skumma kvarter och ser cool ut. Och samtidigt håller en vloggingkamera i näven. Och försöker smälta in. Det går inte. Oavsett. Nej, nu är det sängen, bingen. Vi stänger fredagen. Tack och goodbye. Godnatt.